En gång i tiden kunde läraren hota med rottingen. Vad var det? Hur var det att växa upp och leva i en småstad för 100 år sedan? Friluftsmuseet i Linköping har över 120 byggnader från förr som flyttats hit. På Vallagård finns djur, ett tågmuseum, traktormuseum och en vagn för begravning. Och här finns troféer i en skattkista som öppnas med ett lösenord. Ledtrådar finns i en bildgåta som du får fram genom att svara på frågor. Varför hänger det en drake i handelsboden? Vad är det för ett konstigt suddigum? Vad spelade man och lekte för? Och vem har polisen haffat? Svara på frågorna och spela hem en kulturtrofé från Friluftsmuseet Gamla Linköping.